De minderåriga beskriver hur de rymmer från sina behandlingshem och placeringar så här. Jag går ut från dörren. Under sommaren 2023 var Uppsala hårt drabbat. Flera av de minderåriga som är misstänkta efter sommarens våldsvåg avvek från sina sociala placeringar. På olika sätt fick de hjälp att ta sig till Uppsala. Sen följde flera skjutningar och grova vapenbrott. Den 23 juni vid klockan 17:40 på midsommarafton sker en skjutning i Gottsunda i Uppsala. Ett stort antal skott avlossas. 20-30 skott med automateld på platsen och bland annat en buss och flera lägenheter träffas med flera skott. En 14-årig pojke som inte var måltavlan och utan koppling till händelsen träffades i benet. En 28-årig man och en 16-årig pojke är häktade misstänkta för att ha avfyrat skotten. 16-åringen hemmahörande i Jönköpings län hade tidigare dömts till vård enligt LVU. 16 juli på eftermiddagen vid klockan 17:13 så är det skottlossning i Valsätra i södra Uppsala på söndagen. Bara 100 meter bort från platsen där skottlossningen skedde den 23 juni. Vid en bensinmack blir minst 2 män beskjutna och träffade av flera skott. Efter skjutningen har de båda männen i 30-årsåldern inkommit till sjukhuset i Uppsala med skottskador. De överlever mordförsöket. En 38-årig man häktas misstänkt för medhjälp till mordförsök. 19 juli var under onsdagskvällen som polisen larmades till Östra Bäcklösa i Uppsala efter att boende larmat om 2 mörkklädda och maskerade personer med ett vapen som färdades på en elsparkcykel. När polisen kontrollerade männen på Bäcklösa vägen försökte de fly men kunde fångas av polisen på en gång. Polisen beslagtar även ett skarpladdat skjutvapen. En 19-åring och 17-åring från Upplandsbro i norra Stockholm grips på Bäcklösa vägen. De har åtalats för förberedelse till mord samt grovt vapenbrott. Även en 23-årig man från Uppsala har åtalats för inblandning för bland annat medhjälp till förberedelse till mord. Han kopplas bland annat till den lägenhet där ungdomarna bodde samt för att ha försett dem med mat och dryck. Han åtalas även för stämpling till mord misstänkt för att i en krypterad chatt ha erbjudit sig att skjuta ihjäl en okänd person. 21 juli, klockan 01:27 natten mot fredag, inträffade en skottlossning på Döbelnsgatan i Kåbo i Uppsala. Väl på plats får polisen kontakt med en 27-årig man som har blivit skjuten. Polisen börjar samtidigt leta efter gärningsmännen. Offret säger också att han har lyckats avväpna gärningsmannen och att vapnet nu ligger uppe i hans lägenhet. Polisen kan se att offret har minst ett misstänkt skotthål på vänster sida av höften. Polisen går upp till offrets lägenhet för att säkra bevis och de ser direkt att det ligger ett vapen på diskbänken. Vapnet ser laddat ut då hanen är uppspänd. Vidare påträffas en mobil på sängen som har ett skotthål i sig. Offret beskriver följande händelseförlopp när han vårdas på sjukhus. Offret berättar att han har stämt träff med en kompis som skulle komma till honom. Han har gått ned och ställt sig utanför sin port på Döbelnsgatan för att möta kompisen. På frågan vem kompisen är så vill han inte uppge detta. När han kommer ner ser han en kille som står vid en elsparkcykel. Offrets kompis är inte där och han bestämmer sig därför att gå tillbaka upp i lägenheten igen. När han ska göra detta påtalar killen vid elsparkcykeln hans uppmärksamhet. Han går fram emot offret och ber honom att hålla upp portdörren. Han beter sig nervöst, är stressad, talar osammanhängande och offret får en dålig känsla. Offret beskriver att mannen var svart. Somalier. Han hade flätat hår ner till öronen ungefär. Han var väldigt smal, ungefär 170 cm lång. Han hade en svart Hugo Boss luvtröja med guldig logotyp, utan dragkedja. Han har aldrig sett honom förut och tror inte han kommer från Uppsala. Killen kommer upp nära honom och har sin hand i byxorna som han kliar sig på pungen. Han tar sedan upp en pistol och riktar den mot offrets huvud. Offret får ett grepp om pistolen och får bort den från sitt huvud när ett skott avlossas.
Offret fortsätter att värja sig från pistolen och får pipan att riktas neråt mot marken när killen avlossar ett tillskott som träffar offrets rumpa. Offret är osäker om det avlossades 2 eller 3 skott. Offret får in flera slag i gärningsmannens ansikte och får själv ett slag över näsan. I samband med detta har gärningsmannen tappat pistolen till marken och försöker plocka upp den igen. Offret sparkar då på hans ben så han faller till marken. Han uppfattar det som att gärningsmannen svimmar av. Offret tar då pistolen från marken och ringer på porttelefonen, verkar slå fel kod, ringer igen och blir insläppt. Offret går upp till första våningen och tar hissen därifrån upp till lägenheten där han lägger ifrån sig pistolen. Offret hör gärningsmannen hosta samtidigt som han flyr. Offret berättar att han sparkade av sig sina tofflor och tappade sina vita AirPods under handgemänget. Offret hade en blå morgonrock på sig som han sedan tog av sig i lägenheten efter skjutningen. Skytten iakttas och grips cirka klockan 02.38 vid Döbelnsgatan 23, alltså lite mer än en timme efter skjutningen. Han uppvisar diverse skador. Skyttens mobiltelefon anträffas vid brottsplatsen på Döbelnsgatan 2. Den gripna misstänkta skytten visar sig vara en pojke på 16 år. 16-åringen är inte från Uppsala utan är hemmahörande i Kalmar, där han bland annat bott på 2 bröders väg i Norrliden. Han står nu åtalad för mordförsöket. Det har varit väldigt vanligt i Sverige, framförallt under 2023, att minderåriga pojkar från andra orter än där skjutningarna ska ske används som inhyrda skyttar. De har oftast nyligen rymt från olika institutioner eller familjehemsplaceringar. Flera utav dessa minderåriga pojkar har dessutom även kommit för att på olika sätt ha hjälpt ungdomar att utföra grova våldsdåd i Uppsala under sommaren. Det handlar bland annat om att ha hjälpt till att ordna snus, snacks, tryckarlägenheter, elsparkcyklar, vapen och pengar till de anlitade minderåriga skyttarna gällande flera olika skjutningar. Samtliga ungdomar kommer från andra delar av Sverige. De tror sig inte ha agerat ensamma utan flera av dåden misstänks ha orkestrerats av andra personer. Granat och 6 elsparkcyklar i hallen till lägenheten mellan den 8 och 9 augusti. En 16-åring hemmahörande i Västra Götalands län står där åtalad för flera brott. Bara dagar tidigare hade 16-åringen avvikit från ett HVB-hem. 25 juli. På tisdagskvällen vid klockan 21.40 sker det ett nytt mordförsök i Gottsunda i Uppsala när ett 10-tal personer blir beskjutna utanför en butik. Även i det fallet planerades stora delar av brottet i krypterade chattar där totalt 11 personer har deltagit. 16-åriga Nas är åtalad för försök till mord 21 juli och 2 olika fall av grovt vapenbrott. Bland annat för bilderna där han poserar med 4 olika vapen samtidigt. Att 16-åringen iakttas och grips i närtid och i närheten av brottsplatsen samt att hans mobiltelefon anträffas vid brottsplatsen på Döbelnsgatan 2. Nas har till polisen gett koden till den telefon som återfanns vid brottsplatsen. Offrets DNA anträffas på en kula från brottsplatsen. Att Nas DNA säkras från blod på brottsplatsen. Att Nas DNA säkras på mobiltelefonen som återfanns vid brottsplatsen. Att Nas DNA säkrats från målsägandens knogar och nagelskrap. Efter vi går igenom de andra skjutningarna i Uppsala i detalj och konflikterna i Uppsala, skriv det i kommentarerna och gilla videon så vi vet att ni vill ha mer. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, det hjälper oss otroligt.